Så, Monica Joelsson Westlund, ja. Du är utvecklingsansvarig på Sveriges arkitekter. Vad är den största utmaningen som Sveriges arkitektkår står inför idag? Den största utmaningen skulle jag säga är ju den stora bostadsbristen som vi har i samhället nu. Och hur vi ska jobba med det på ett innovativt sätt med kvalitet i fokus. Och där vi arkitekter har jättemycket att bidra med i form av innovativa lösningar. Det handlar ju både om buller, om att ta hand om dagvatten. Det handlar givetvis om att få en kvalitativ stadsbyggnad. Och jätteviktigt när vi bygger tätare är ju att vi prioriterar våra offentliga gemensamma rum. Och jätteviktigt är att det som byggs håller hög kvalitet. Och där ser vi ju att arkitekturpolitiken är central med de kravställningar som politiker måste ställa ner till kommunala förvaltningar. Och kommunala politiker som i sin stul ger uppdrag som premierar kvalitet. Men nu pratar du om kvalitet, du pratar om byggnader, du pratar om politiska kravställningar. Men om man istället pratar om processer, lite grann i det lilla. Vad är det arkitekterna behöver förändra sitt arbetssätt, tror du, inför framtiden? Just när vi ska förtäta så mycket som vi kommer att behöva göra utifrån den bostadsbristen vi har, så tror jag att dialogen är ett jätteviktigt redskap. Medborgardialogen i planeringsprocessen. Det är också någonting som man använder mer och mer idag. Och att också jobba med helhetsperspektivet. Man måste börja med att jobba tillsammans med frågeställningen. Vad är centralt i det här området? Vad är det som vi behöver lösa, åtgärda, göra bättre, komplettera med? Och att vara överens om den problemskrivningen. En dialog har ju den möjligheten då också att skapa förankring med de som redan bor i det området som kommer att behöva förtätas. Och att utifrån den sen planera i ett helhetsperspektiv där också alla funktioner som hör till en stad kommer med. Förutom bostäder är det ju service, skolor, alla andra idrottsanläggningar, allting som behöver komma med måste man ju titta på i ett helhetsperspektiv. Och där är ju dialogen som grund. Men helheter har vi pratat om sedan ABC-staden i Vällingby på 50-talet. Hur kommer det sig att vi har glömt bort det? Och vad skiljer sig kraven idag från 1950 när man byggde Vällingby? Nej, men jag tror att det som händer nu är att man ser det här stora behovet av helhet. Just för att det är komplext. När vi ska finna ett stort antal bostäder, vi måste också få in den här servicen som samhällsservicen som behövs. Då måste vi titta på ett större område och också knyta ihop de områden vi har. Just att titta på alltså, hur ska vi kunna röra oss mellan de stadsdelar vi har. Och det tror jag kommer sig av att man har sett att man kan inte titta på en frimärksplanering, för då får man inte möjligheten att titta på hur de olika aspekterna förhåller sig till varandra. Man kan inte planera en bit i taget. Så jag tror att just därför så ligger det i tiden. För att man ser att det behövs. Det är så pass stora satsningar vi måste göra. Så jag tror att det har vuxit fram. Och när vi pratar idag då om konst, kultur och design som en del av framtidens samhällsbyggande. Vad ser du att konstnärerna och kulturen kommer in i den arkitektoniska processen? Jag tror jättemycket på den här tidiga dialogprocessen. Både när man tänker att vi ska ställa frågan rätt om vad ett område behöver för någonting med en lokal förankring. Då tror jag jättemycket på konstnärens roll i att kunna vara med i den processen. Att både beskriva frågan, men att också vara en aktör, en koordinator så att säga, att kunna vara delaktig i den processen, att kunna bistå både kommun och byggherrar med att vara den länken mellan medborgarna och de som håller i själva planeringsprocessen. Det tror jag är en roll. Och om vi tänker på de offentliga rummen,
om man tänker att tillfällig arkitektur ligger i tiden. Vi har Arkitektur Stockholm, Stockholms första arkitekturstrategi som kommunfullmäktige kommer fatta beslut om under våren. En förordad tillfällig arkitektur just för att undersöka en plats, se en plats potential inför en större omdaning. Om man tänker offentliga rum och tillfällig arkitektur, det är ju en ultimat uppgift för att kunna bredda de kompetenser som är i en sån process. Och där ser vi från Sveriges arkitekter också arkitekturtävlingar som en jätteintressant metod för att ta fram både tillfällig arkitektur och förstås andra projekt. Och där det också finns möjlighet att efterfråga den här bredden i kompetenser på de som behöver vi experimentera mer i våran bransch? Ja, jag tror att alltså de offentliga rummen, det tror jag är, jag tror att det är ett jätterelevant att jobba med tillfällig arkitektur och att också kunna experimentera i de offentliga rummen. Och där har vi ju jätteintressant exempel i San Francisco med en grupp inom planavdelningen som heter City Design Group som utifrån medborgarperspektiv utforskar de offentliga rummen med temporära installationer. Så tidigt tror jag jättemycket på som metod. Då får vi se, en spännande fortsättning följer. Tack Monica. Tusen tack. Jättebra.